Hur fan ska vi göra det här? Fan att den där servern gick ner, vi var ju typ ensamma på den. Okej, det är folk som är emot varandra här inne då. Det lockar de bara hit oss. Är det du som skjuter? Nej. Det är någon som... Det är någon här som inte har någon skott i pistolen! Hör du det? Ja. Spring bara för fan! Hör du det där? Men nej. Alltså, det sköna är... Det sköna är i alla fall att det inte är det alldeles mot oss. Mm. Vad fan ska vi göra? Vi har ju inga vapen alltså. Kolla här uppe, precis bakom oss såg det ut som att han låg och kollade mot oss. Ja. Åh! Ah! Oh! Ser du han? Han ligger där ute på åken! Jag ser han. Upp. Ser du att det är en vid oss? Vart är du? Han kom in Igge! Han kommer! Vart är du, Matte? Han är framför mig i gran! Ser du mig? Nej, vart är du? Ser du mig? Jag såg dig nyss. Det är en till uppe i skogen här. Här, jag är bara åt din vänster. Är det där du som springer upp där? Ja, okay, ja det är nog vänster och mig. Det är nog vänster och mig i en grad. Oh. Alltså... Gick, där, är det en PvP-server? Nej, det är en som är DC, SS-server. Jaha. Holy fuck. Var fan är du? Jag är typ en buske. Okej, fuck it. Någonting här, eller så var det jag åt. Massa nötter åt det. Vad jag ska göra. Bakom den här stenen, Matte. Jag tror att du menar att jag var bakom. Va? Bakom den här stenen. Ja, är någon där? Nej, du vet som vi var inne på. Han springer där uppe! Vart då? Precis så, uppe här. Jag ser han där. Hade vi kunnat ta han? Det där var en som. Han springer ju där. Är det Gillis utan han har på sig? Är det där springer? Vänta. Ska vi kolla vad han gör? Vart är du då? Nej, men du vet de här stenblocken, du vet vart vi tog skydd. När vi började springa in mot skogen nu. Där är du, jag ser. Ja, där är du. Läck dig ner, vad gör du? Tycker du, Matte? Ska vi vänta eller ska vi gå in? Och då går vi fan tillsammans alltså. Eller? Vet du hur man använder bear traps? Nej. Okej, då skiter vi. Tänkte lägga ut den. Ska vi bara köra in? Ja, vi går in vänster på basen. Följ efter mig. Matte, jag måste bakom den här saken. Spring inte in. Jag måste ladda. Pew pew pew.
Jag hittade en jävla landmina. Ska vi lägga ner den någonstans? Ja. Vart är du, Matte? Bland några tält. Hittade en stock. Nu hör jag zombies skrika, helvete. Jag ser en spelare. Bakom dig, Matte. Bakom dig. Vänta, han jagar dig. Han jagar dig. Han kommer. Åh, helvete! Jag sticker. Jag fick en. Nej, jo jag fick en, jag fick en. Han ligger. Slå honom. De skjuter! Vart skjuter de? Vadå, dog den där killen eller? Nej, han lever. Han står ju på utsidan för mig. Ja, slå ju. Åh jävlar vilket vapen han har. Nej, jag dog.